dar Bertil. Bobo. Bobo tycker jag är fint. Bobo. Bobo. Ja, men det är bra. Bobo. Hallå, hey, Bobo. Mammas lilla Bobo. Hej. Hallå, Bobo. Ja, hej. Var den stackars jävelknuten? Det var den stackars jävelknuten. Men fanns ingen doktor som kunde bota henne då? Ja, vi försökte med allt. Okej, okay, Mrs. Lola, there's nothing to be afraid about. Sonny Selsing tog hem specialister from hela världen. And I guarantee you a beautiful voice. Now, could you open wide for me, please? Nice and wide. That's it. That's it. Thank you. Could you say, ah? Ah! So now take it easy. Relax. Jag har en magnifik röst. Jag har en magnifik röst. Jag har den vackraste rösten. Jag har den vackraste rösten. Ja, försöker du. Sie sind ja unmöglich. La, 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 la. Ah, Sie sind eine schlechte Person. Wie können Sie sowas machen? Oh, verdammt nochmal! Det var så hemskt. Att hon som bara hade spridit ljus och glädje omkring sig, att hon skulle bli förstummad. Så jag bad om ett mirakel. Ett mirakel? Sådana mirakel inträffar ju inte. Jag har försökt med allt. Ingenting hjälper. Vad ska jag säga till folk? Ni får gå under jorden. Hon skrek sönder sin fantastiska röst. Bara för att jag kom till. Så det är därför. Vadå? Mamma ser på mig konstigt ibland. Ha? Hon måste hata mig. Nej, men... Älskade, så är det inte. Så är det absolut inte. Du får inte tro det. Du, det är verkligen inte ditt fel. Bobo? Den där kartongen med julpynt vägde nästan ingenting. Ändå var det de tyngsta steg som jag tagit i hela mitt liv. Det som pappa hade berättat var naturligtvis sant. Det hade alltid varit något konstigt med mamma och hennes hemska röst. Nu var den hemligheten avslöjad. Det måste ju komma fram någon gång. Vad mamma och pappa än sa så kände jag mig rutten. De sa att det inte var mitt fel. Men det kändes så ändå. Ingenting var så likt längre. Jag gick omkring som en zombie. Jag var liksom inte där. Jag kunde inte säga något. Jag kände mig ensam på ett sätt som jag aldrig gjort förut. Men det gjorde inget, för jag ville vara ensam. Jag ville vara ensam. Och tänka. Jag kunde helt enkelt inte låta bli. Det är konstigt med ensamhet. Det är helt okej att vara ensam. Om man inte vill det. Om andra får bestämma. Om man ska vara med eller inte. Men om man själv vill vara ensam. Då tror man att man fått andra kompisar. Vi ses på träningen, va? Va? Nej, jag tror inte det. Det är match på söndag. Jag kan inte. Varför det? Jag har ingen lust. Vem ska stå då? Det kan vara vem som helst. Vill du spela ute? Jag vill inte spela alls. Vad är det?
Jag kan inte säga det. Vadå? Jag berättar liksom vad som helst för dig. Jag kan inte säga det. Eller att man är kär. Vadå? Är du kär? Nej. Eller ännu värre, att man försöker göra sig märkvärdig. Du är taskig! Ett tag ville jag tro att det där med mammas röst inte var sant. Att det bara var en dum historia som pappa hittat på. Men tyvärr var det sant. Det var den enda vettiga förklaringen till att alla människor var så himla ledsna. De saknade min mamma och hennes fantastiska röst. Nej. Och det var jag som hade förstört alltihop. Nere i källaren låg bevisen. En hel kista full med bevis på att det var mitt fel. Det var ändå så mycket som jag inte fattade. Om alla människor tyckte så mycket om mamma, den där Lola, varför var vi då tvungna att hålla oss undan? Vi måste det. Så är det bara. Som tjuvar. Ja, som tjuvar. Det kan vara svårt att förstå en kärlek vänds till hat, men det var det som hände. Lola har lämnat scenen. Så vitt jag förstår. För alltid. Bandet splittrades. Splittrades? Och då for bandet åt alla håll? Nej, de la undan sina instrument. Och sen ville de aldrig se dem igen. Det var hårda bud. Det började gå massa rykten också. Vadå rykten? Att hon hade blivit bortrövad, förvandlad och allt möjligt. Vet, folk var ju ledsna och ilskna. För de tyckte att hon hade svikit dem. Så de som hade beundrat henne, de började förakta henne och förtala henne. Ja, hon blev smutskastad som den värsta förrädaren. Bandlyst. Ja, här står jag utanför Casa Lola. Det är en villa som idag är mörk och igenbommad. Ingen vet egentligen om Lola är hemma eller om hon gömmer sig någon annanstans. Hon bara försvinner och man vet inte var hon tog iväg. Vi vill ju veta någonting. Något svar. Ja, jag vet inte. Här har hon varit en stora idol och man får inte veta någonting. Och plötsligt så sägs det att huset är tomt och ja, man vet inte vad man ska tro. Affärerna, de plockade bort hennes skivor och radion slutade spela hennes låtar. Så vi var ju tvungna att försvinna. Och så bytte vi namn och sen hamnade vi här. Varför sa ni inte som det var? Vi gjorde ju det för att skydda dig. Nej. Mm. Vi ville ju att du skulle få växa upp som vilken grabb som helst. Och inte som den som förstörde allt. Så var det inte. Vet du om man fortfarande inte glömt?
De går ju fortfarande och väntar på hennes comeback. Ett mirakel. Ja. Ett mirakel. Tror du på mirakel, pappa? Jag vet inte. Man kanske måste göra det. Men å andra sidan, vi har det väl bra som vi har det. Eller hur? Vi, ja. Alla andra då? Du ska inte behöva tänka mer på det där. Får sova nu. Godnatt. Sov gott. Thank you.